det var ju uppehåll i fjol på grund av pandemin, men nu är äntligen Bachelor tillbaka och här sitter de. Mm. De ja, men... två ungkarlarna. Ja, i alla fall så som status var inför inspelning. Vi får väl hoppas att det inte är så länge. Vi har redan försökt mjölka er på det, men det kommer ni inte säga någonting om. Nej, hur som, välkomna Simon Lindström och Sebastian Martinsson, årets Bachelors. Tack, tack. Ert äventyr, alltså ni sitter ju på facit, men ikväll så har det ju premiär på sjuan och då får ju vi som tittare ta del av ert äventyr. Hur känns det? Det är sjukt pirrigt. Man är jättetaggad. Alltså, vi har ju haft världens vår och världens äventyr. Så att inte få se det här och återuppleva det igen, det känns galet. Och det är ju intensivt oavsett. Hur var det liksom i början där? Man kastas runt i massa olika människor, samtal. Det är otroligt intensivt. Jag visste knappt vad jag hette första dygnen. Sebastian. Och det var så mycket som hände och jag tänkte, ska det fortsätta på den här nivån? Ja, då vet jag inte om jag kommer palla med det här. Nej. Men det gjorde du. Så det mycket kan vi avslöja i alla fall. Okay, bra. Men en ny ingrediens för andra säsongen är ju just att ni är två som slåss om kvinnornas gunst. Hur har den resan varit för er, att ni faktiskt var två? Jag ser det som positivt. Det är ju en väldigt speciell miljö man dejtar i och man lever i någon form av bubbla. Så att jag tror att tjejerna har två killar och faktiskt jämföra sinsemellan ger dem en bättre verklighetsuppfattning. Och jag vill ju inte bara dejta här i Grekland då, som vi var, utan jag vill ju hitta en tjej jag kan trivas med tillsammans hemma. Och då är det nog bra att man blir lite jämförd med andra. Mm. Var det samma för dig, Sebastian? Upplevde du någon konkurrens någonsin? Det som var till en början, jag visste inte vem Simon var och han visste inte vem jag var. Så jag visste inte vad jag hade att föreställa mig egentligen. Men båda var där av rätt anledning. Det var att hitta kärleken. Sen var det skönt att kanske dela det med en annan också. Hade jag stått själv i allt det här så hade det varit ganska tufft, tror jag. Mm. Någon att debriefa med. Liksom. Ja, precis. Så du upplevde inte konkurrens då? Konkurrens fanns, men det var... Vi är två väldigt snälla killar, så vi har svårt att vara elaka mot varandra. Ja, det är en bra förutsättning i alla fall. Det är ju inte alltid som kärleksresan går helt smidigt. Vi ska kika på ett klipp där stämningen blir lite svår. Vi säger inte mer än så. Hej, oj. Jag heter Nathalie. Hej. Hej Nathalie. Men ikväll är jag lady och jag undrar om du vill vara lufsen. Hey, gud vad rolig det är. Vet du vad? Jag har inte ätit. Men... Resten får vi vänta med den. Sa att vi väntar med den? Nej. Alltså jag hade dött. Jag hade sagt att jag hade det. Nej, den blir inte. Alltså du, vilken entré. Vilken entré. Jag hoppas att vi får en riktig lejd och lufsen middag. Ja, du, det är alltså... Men alltså... Du får ta köttbulle också. Ja, men gärna. Vad roligt. Vem är du? Berätta om dig lite grann. Ja, Nathalie Mellgren, 28 år från Västerås. Kul! Ja. Jag har ju så där. Vi är lite gemensamt, ja. Exakt. Ja. Vad ser du fram emot mest här då? Jag hittar kärleken, känna mig så där pirrigt lycklig. Ja, alltså, du sköter ju bra Simon, men, men hur är det där? Ibland måste man markera. Bara, nej, men jag är inte där än. Nej. Jag känner väl, alltså Nathalie som hon heter, hon är ju världens mest fantastiska tjej, hon är helt underbar. Men det var lite väl tidigt och man känner ju att man vill respektera och se alla tjejer som faktiskt är där. Så att man för det här var väldigt, väldigt tidigt. Det var väldigt tidigt och tycker det är bra att de vågar ta för sig. Jag vill säga, det är modigt måste man ändå säga. men du sa, men tallrik med spaghetti, den kan jag ta däremot. Ja, ja, vad fan. Pasta är alltid gott. Pasta är alltid gott. Vi ska prata mer, men vi ska också anropa programledaren Malin Stenbäck som är med oss här i skärmen, hoppas vi. Hallå Malin! Hej Malin! Hej! Nu blir de alldeles glada här killarna när de ser dig. Ja, jag med. De här killarna är ju guld. Ja, du med det va? Du, hur känns det att det här kärleksäventyret äntligen är tillbaka? För det har ju varit ett uppehåll nu. Men jag är så pirrig i magen. Jag är så glad för det här. Jag är så glad att ni ska få se det. För jag hade så roligt på Rhodos. Simon och Sebastian är verkligen två toppen killar. Och som det här klippet vittnade som ni såg just på Nathalie, så är ju tjejerna inte så blyga heller. De tar för sig och de kliver in och de
Jag tycker att de är så coola och härliga. Den här resan är jag ju så peppad på att se. Och jag var inte där. Ja, det är en bra förutsättning. Men som sagt, Malin, det har varit en pandemi. Så det var ju, blev ingenting förra året. Och nu var det speciella regler inför i år med en veckas karantän och sånt där. Hur påverkade det? Jag tror att det påverkade alla. Alltså dels så tror jag att man som singel under en pandemi är väldigt sugen på att dejta. För det var inte många som hade gjort det på lång tid. Så jag tyckte man märkte att det liksom stod och stampades i startgrupperna även hos Simon och Sebastian. Det var bra sugna på att komma igång också under karantänsveckan. Men sen också det tjejerna var med om då, som vi alla var med om tidigare, är att de ändå träffades en vecka innan de flyttade in i huset tillsammans. Vilket såklart påverkar dem, för de har ju fått lite mer av en vänskapsrelation till varandra än tidigare år. Och det är ändå en vänskap samtidigt som man ska dejta samma killar. Så det blev lite speciellt för tjejerna också i år på ett sätt som vi inte har sett tidigare. Just det. Ja, men vi får ju förstås inte veta någonting, utan vi måste ju titta. Vi håller ju tummarna att de båda här är kära och galna och så. Men hur är liksom, för det är inte jättemånga par i Bachelor som har hållit ihop sen. Alltså hur tänker man kring det där? Det är ju tråkigt. Man vill bara att de ska göra det. Men jag tror ju också att det Bachelor kanske jobbar med som är lite svårt är ju den här drömmiga vardagen man får under inspelningen. Det är liksom en magisk plats. Det är tjusiga dejter. Det är liksom alltid perfekt. Ta med dig hem. Byta telefonnummer efter man har delat ut sista rosen och sen ta med dig hem och skapa en vardag av det. Det kanske inte är helt lätt. Det krävs att man jobbar, att man vågar, att man vill hela vägen. Och sen vet man ju aldrig. Alltså, herregud, de dejtar i några veckor. Ibland funkar det inte. Jag håller ju tummarna. Ja, jag tycker att kärleken är bäst och vill ju att det ska funka. Ja, det är förstås. Och det vill ju ni också. Men det är just det där att det blir så himla lyxigt och flådigt och sådär. Sen ska man hem till vardagen. Har ni tänkt något kring det? För ni är ju med i det här för att ni verkligen vill hitta kärleken på riktigt. Det var ju det handlade om egentligen. Det är ett väldigt speciellt sätt att få dejta på, men det är också ett kul minne om man faktiskt hittar sin livspartner. Det är ett ganska kul sätt att minnas hur man lärde känna varandra. Finns för evigt. Ja, exakt. Men det handlar ju också om att under hela den här resan så ska man försöka ta reda på, funkar faktiskt det här hemma i Sverige? Regnig, kall tisdag. Exakt. Det är det hela egentligen resan gick ut på. Över tvätthögen och disken. Ja. Men ni tycker om den här karantänsveckan då, inför. Okej, tjejerna träffade varandra innan de skulle flytta ihop. Ja. Men träffade ni tjejerna också under den här karantänsveckan? Nej, vi fick hålla oss för oss själva. Jag fick inte ens se Simon, utan vi höll oss för oss själva. Vi fick inte se tjejerna, så på röda mattan, det är första gången vi får se dem. Men gud, vad gjorde ni under den veckan då? Läste böcker eller vad? Samlade alla tankar som man kunde tänka och försökte bara föreställa sig på hur det här skulle vara. Och det var solade sig i Malin här att ni gjorde, eller? Lite grann kanske. Lite grann. Men när man är på Rådos, jobba på man kommit ner, det är tråkig svensk vår, det kan man väl ändå. Ja, man får ju passa på för 17. Lite måste man njuta också. Ja. Vad sa du, Malin? Ni passade på, killar. Ni solade och solade. Ja, men det är klart man vill ha den där brännan. Du, kort bara, Malin. Det är ju andra gången som ni har två Bachelor. Hur förändrar det hela dynamiken på ön? Ja, men det ger mer makt till tjejerna. Som Simon var inne på tidigare, det ger dem en chans att faktiskt känna efter sig. Är jag kär i kärleken? Är jag kär i att vara på Rådos? Eller är jag kär i den här killen? För man kan gå på dejt med båda och känna sig, vad är det som faktiskt känns och vad vill jag med det här? Plus att jag tror att killarna vässar sig lite också. Man måste ju vara den bästa för den tjej man är sugen på. Just det. Så jag tycker det är toppen. Mm. Härligt! Vad roligt att prata med dig, Malin. Vi blev oerhört taggade på premiären. Tack och ha en fin dag nu. Stort tack. Detsamma. Hej, hej. Ja, precis. Nu är det Bachelor, men utöver det så har vi Bachelorette på gång också i höst. Är det någonting ni tänker titta på? Ja, det kommer man ju att göra. Ja, man måste ju stötta Julia i hennes resa också. Ja, precis. Ja. Alltså, jag kan inte smälta det. Jag vill bara veta om ni är ni kära idag, nu, här. Det får programmet avslöja. Ja. De är så slipade, va? Ni skriver på något avtal, va? Väldigt liksom grundligt. Juristerna har lusläst det där. Säg. Det gäller att hålla sig, verkligen. Ja. Säg, men det måste, och jag menar, ni ska ju hålla er ganska länge nu också. Och vi har ju redan gjort det också. Det är vi ska inte pressa er mer. Men hur mycket är liksom polare på och familj och sånt där? Och vill få reda på grejer? Hela tiden. Hela tiden är det frågor. Och, så slänger de ja, och jag kan tänka mig nu när det kickar igång att det kommer bara hagla med frågor. Ja. Men det gäller att hålla sig lugn. Titta på programmet så får man svar. Och du har tjuvkikat lite grann också. Jag tjuvkikar lite. Och
Jag säger bara att folk måste se det här, för det är så mycket som händer. Bra, bra uppmaning. Stort tack till er båda två. Lycka till med kärleken, Bachelor, som har premiär ikväll på 7:an. Alltså. Just det, och det finns redan nu på TV4 Play. Vi ses imorgon. Hej då!